Jag tror inte det är sant. Sitter du och äter nu igen? Det är gott och det lugnar. Ja, men du behöver väl inget som lugnar. Du bor i ett av Saltens finaste hus. Du har pengar på banken. Och så gott som nygift med Blomgren. Han har ju dessutom blivit skitsnygg. Det är just det. Snart är det någon sån där femme fatale som slår klorna i honom. Ja, men du får ju lägga av. Du är ju bara svartsjuk. Ja, men skit i det nu. Jag har kommit hit för att hjälpa dig. Jag har fått en enormt bra idé. Jaha? Du ska få en livsuppgift. Finns det inte tid att sitta här och vara svartsjuk? Ja. Du vet ju att Tomian har lite problem med alkohol. Lite problem? Han kämpar, hur som. Alltså, nu har jag tänkt att jag ska starta en alkoholistklubb. Ungefär som en bar då. Men ingen alkohol alltså. Alltså, där ska man kunna samlas. Och så ska man kunna prata och spela kort. Och så ska man kunna ha allmänt roligt. Men det ska inte vara något sånt där seriöst tjafs, vet du, som AA och Minnesota-inläggningar och sånt där. Och gud vet allt vad det heter. Nej, jag hade tänkt Tokiga Torken som namn alltså kanske. Ja, jag vet inte. Jag ska vara föreståndare. Och nu kommer poängen. Du ska vara allas mamma. Tryck, du vet. Det är faktiskt väldigt många här på Saltön som skulle behöva det. Ta den där människan, Johanna Karlsson, till exempel. Ja, Johanna och Tommy, det är två stycken. Ja, men ICA-handlaren. Jag mötte honom i lördags på torget här. Han tog snedsteg. Såg illa ut, tycker jag. Ta den. Vad säger du? Ja, Lotten. Av alla dumma idéer du har haft genom åren så tror jag nog att detta var den absolut mest korkade. Det tycker jag var ruttet sagt. Dessutom var den här ganska torr.